Jag heter Karin Günther, kommer från Riksantikvarieämbetet. Och jag är här för att berätta om ett uppdrag som vi har, ett regeringsuppdrag. Namnet på den här, det här seminariet, eller föreläsningen, eller föredraget, heter Vad vill lärarna ha av museerna? Men när jag satt och gick igenom så tror jag inte att jag riktigt kommer svara på den frågan. Jag tänkte på det som Hamid sa i morse, den här rektorn som pratade, om hur kan museerna bidra till elevernas måluppfyllelse. Egentligen skulle jag kanske ha haft det som titel istället. Men som sagt, vi har ett regeringsuppdrag på Riksantikvarieämbetet som handlar om att vi ska kartlägga kulturarvsarbetets betydelse för skolväsendet och även arbeta för att främja samverkan mellan skolväsendet och kulturarvsinstitutionerna. Och det här är så här tungvrika namn som jag varje gång måste läsa innantill. Därför kallar vi det internt för skoluppdraget. Och jag tänker att det funkar även för er som museifolk. Men jag vet att jag måste hitta en ny titel när jag pratar med skolfolket så småningom. Och det vill vi ju gärna göra. Vi vill ju gärna att de ska höra det här också. Det här uppdraget ska vi rapportera till regeringen nästa höst, oktober 2020. Det har gjorts en del utredningar tidigare här. Olika typer av sammanställningar, olika typer av uppdrag genom åren. Men nu har vi fått det här uppdraget och ska göra något nytt av det. En sak som är lite ny är att när vi rapporterar tillbaka det här om 1,5 år, då ska vi också ha en plan för hur Riksantikvarieämbetet kan arbeta framöver med de här frågorna. Att främja samverkan mellan kulturarvsinstitutionerna och skolväsendet. Så det är en av de sakerna, frågorna som vi arbetar med. Och här kommer ju kartläggningen in ganska mycket. För det gäller ju att kartlägga hur det ser ut idag, att titta på vilka hinder som finns och vilka möjligheter finns för att kunna lägga bra förslag och veta var man ska satsa framöver. Och det jag ska göra här idag är att berätta om en liten del av alla de kartläggningar vi gör. Vi bedriver det här arbetet i projektform och vi har liksom olika aktiviteter som vi liksom kallar för delprojekt. Och vi gör det här i samverkan med Skolverket och Riksarkivet och Kulturrådet. Vi har till exempel en kartläggande aktivitet som Riksarkivet jobbar med som handlar om arkivpedagogik. Kommer jag inte berätta om idag. Vi har arbete som handlar om vilka digitala lösningar vi ska kunna bidra med. Det kommer jag inte heller berätta om idag. Utan det jag kommer berätta om idag är något som vi tycker är väldigt viktigt. Och det handlar om det som jag sa. Hur kan museerna bidra till elevernas måluppfyllelse? Vad har skolan att vinna på att samverka med er? Och att jag säger det här är det som jag inledde med. Att ni är jätteintresserade av skoluppdraget. Men skolan lever ju ett ständigt brus och tryck. Vi vill ju att de ska vara lika intresserade av att höra det här. För vi tycker ju att kulturarvsinstitutionerna har ett arbete som är en verklig resurs i undervisningen och har potential att kunna vara det ännu mer. Därför har vi tagit fram en vision som är gemensam för alla våra delprojekt som då har egna liksom mål och sådär själva. Och den här övergripande visionen, nu läser jag innantill igen då. Kulturarvsinstitutionerna ska nyttjas som en pedagogisk resurs för skolan och möjliggöra för eleverna att utveckla en medvetenhet om och en delaktighet i det gemensamma kulturarvet. Det finns två nyckelord här som jag tycker är viktiga. Det första handlar om eleverna. Det är ju dem vi vill nå. Och här kommer liksom likvärdighetsaspekter in. Vi vill att alla elever, oavsett var i landet man bor, oavsett om man går på museum med sina föräldrar, genom skolan, ska få samma möjligheter att kunna, som vi skriver här, ha medvetenhet om, kunna reflektera, kunna lära genom kulturarvet. Men en annan viktig del i den här visionen handlar ju om att vi ska utnyttjas som en pedagogisk resurs. Och det är inte alldeles självklart. Det ställer lite krav. Det ställer krav på er som museer. Men det ställer också krav på lärarna att kunna förvalta det man tar till sig på ett museum och använda det i undervisningen och hjälpa eleverna att få syn på det här som en del i sitt lärande. Så
Jag sa ju att jag skulle berätta om en del av vår kartläggning här idag. Och den delen jag ska berätta om är liksom det sjok som är så här, kunskap om skolan som vi har fyllt på i vårt uppdrag. Då. Vi tittar ju på, även på liksom strukturer och massa olika typer av saker som påverkar. Vi har gjort en enkätstudie med lärare. SCB har gjort den här enkäten till oss. Och det är ungefär 2000 lärare i hela landet som har svarat på den här enkäten. Jag kommer inte gå igenom alla de resultat den här. Men ni som är intresserade får jättegärna höra av er till mig efteråt så kan jag skicka dem. För det är väldigt spännande läsning. Dessutom är ni på museerna, enligt enkäten, dåliga på att göra uppföljningar. 80% av gymnasielärarna svarar att de inte har följt upp någonting av sina besök. Alltså museerna har inte hört av sig efteråt och frågat vad man tyckte eller vad som kan utvecklas eller så. Så därför så kan det vara spännande för er att titta på de här resultaten. De här 2000 lärarna, det är en annan grej då, alltså i en mån museerna gör uppföljningar så är det ju med de lärare som kommer till museerna naturligtvis. Och vilka är det som kommer till museerna? Det behöver kanske inte vara ett gränssnitt av alla Sveriges lärare. Utan det vet vi att det är samma lärare ofta som återkommer. Eldsjälar pratas det om. Så därför var det också liksom en viktig poäng att liksom vi skickar ut det här nationellt. Och då är det lärare från förskola, grundskola, gymnasieskola, grundsärskola och gymnasiesärskola som har svarat på enkäten. Vi har också genomfört fokusgruppsundersökning med lärare från samma skolformer. Och sju grupper, samma skolformer. Och där har 6 museer deltagit. Och då har de här lärarna fått ta del av museernas verksamhet. Och sen suttit i grupp och diskuterat vad man har tyckt om det, hur man kan använda det och så vidare. Så det är lite mer som en som djupgående del av undersökningen. Slutligen så har vi beställt ett strategiskt underlag från en skolforskare. Som är... Ja, disputerat i pedagogik och jobbar som konsult. Som har tittat just... Alltså han vet ingenting om museer, han vet bara vad pågår i skolan. Och han har sammanställt aktuell forskning om som gott lärande. Vad visar forskningen är bra för elevernas lärande. Och tittat på skolans styrdokument. Och tittat på vilka aktuella utmaningar finns i skolan idag. För vi vill ju vara relevanta för skolan och då vill vi veta vilka diskussioner är igång. Vad pågår i skolan? och utifrån de underlagen så har han liksom tagit fram punkter för oss där han tycker att museerna kan vara till nytta för skolan. Och det var ingen hejd på hur mycket det var. Så det är ju jättepositivt. Det var liksom väldigt mycket så att han tyckte att museerna skulle lösa alla möjliga kriser i skolan. Och det kanske inte heller är meningen. De största problemen i skolan idag är ju att vi har en enorm skolsegregation där eleverna inte har en likvärdig skola. Det är inte lika bra utbildning överallt. Och vi har också en enorm lärarbrist. Men han hade faktiskt förslag på de två punkterna också. Han tyckte att museerna borde jobba mer med att sammanföra grupper från olika skolor. Elever som aldrig möter varandra. Och han tyckte också att alla de här fantastiska pedagogerna som finns på museerna kunde utnyttjas lite bättre av de obehöriga lärarna. Men det är inte alls det jag kommer fokusera på, utan jag kommer gå in på 3 väldigt övergripande teman. Och sen kommer jag djupdyka i enkäten och titta på saker som jag reagerade på som var speciella, som stack ut där. Så till det här övergripande då. Och då börjar vi med lusten att lära. De här citaten är från fokusgrupperna. Det står ju i skollagen att utbildningen ska främja alla barns och elevers utveckling och även stärka en livslång lust att lära. Forskningen visar också väldigt tydligt att är man motiverad, tycker man det är spännande, lustfyllt, så lär man sig bättre. Det känns liksom ganska grundläggande för de flesta av oss. Tycker man att det är spännande att lära sig så lägger man också grunden för ett livslångt lärande. Och det här är en av de kompetenser som till exempel Europarådet lyfter fram som en av de viktigaste liksom, kompetenser som vi behöver idag i det kunskapssamhälle, det globaliserade samhälle som vi lever i. Så när man pratar om i början om att vara del i elevernas måluppfyllelse så behöver det inte handla om att vi har det här kursplaninnehållet utan... Lika viktigt kan det vara att stimulera ett lärande och att främja sånt som är positivt där.
Och när vi pratar med lärarna i fokusgrupperna så är det här de associerar till i mycket högre grad än vilka liksom kursplanemål som finns med. Här är två citat från fokusgrupperna. Den första läraren, och det här är mitt, det här citatet gillar jag väldigt mycket, jag kommer återkomma till det. Han säger att han vill att eleverna ska få ut någonting och bli inspirerade, men han vill också ha någonting tillbaka och jobba med klassrummet. Jag kommer återkomma till det. Det andra citatet gillar jag också. Det var något som återkom väldigt mycket i fokusgrupperna. Han, det är också en han, berättade att eleverna gärna vill ta på någonting, de vill känna någonting, de vill uppleva någonting annat. Och att det gäller inte bara småbarn, utan han säger att vi skulle bli förvånade om vi såg hur barnsliga hans elever i gymnasiet är. Och lärarna är superintresserade av museiföremål. Det är verkligen det som återkommer hela tiden i fokusgrupperna. Föremålen, berättelserna, det här lilla brevet, den här lilla spegeln, vad det kan vara som berättar någonting och som får eleverna att tänka till att aha, det här var människor eller så. Att reflektera. Men som sagt, att vara inspirerad och motiverad, känna lust att lära är viktiga ingredienser i för elever som resultat. Men problemet är att vi ser idag i attitydundersökningar som görs regelbundet av Skolverket till exempel, även internationella sådana, är att elevernas lust att lära sjunker jättetydligt. Dels över tid, alltså det blir sämre än vad det var tidigare, men också från alltså eleverna är små till de blir äldre. Alltså åren i skolan gör att de blir mindre motiverade att lära sig. Och det man istället ser i samma undersökningar är att stressen hos svenska elever ökar jättemycket. I gymnasieskolan så är 6 av 10 flickor jättestressade, anger de i de här enkäterna. För pojkar är det 3. Det är ett problem. Och då undrar man då, är lösningen på det problemet att man ska gå på museer och uppleva något spännande och sånt där? Ja, men det är en del av lösningen. Det som också visas väldigt tydligt i forskningen är att det som får elever att bli motiverade att lära sig är en strukturerad och planerad undervisning med tydlig återkoppling. Så att man får syn på sitt eget lärande och vet vad är det jag lär mig. Och då återgår jag till det här citatet som jag började säga att jag gillade så mycket. Det är jätteviktigt att inspireras, att liksom få känna på någonting, att få aktivera sinnen, att vara i en annan miljö. Men lika viktigt är det ju att läraren kan fånga upp det i klassrummet och få eleven att få syn på vad är det jag har lärt mig, att relatera det till annan kunskap. Och i den här enkäten som vi har genomfört så frågar vi lärarna hur de har använt museibesök efteråt. Då har vi en fråga som är att man har använt det i sin återkoppling till eleverna, alltså i sin bedömning av eleverna. Formativ bedömning kallas det när man liksom hela tiden återkopplar för att hjälpa eleverna att få syn på sitt lärande. Och det svarar bara 4% att de har gjort. Så det är inte någonting som de associerar till museibesöket. Trots att som det finns väldigt tydliga stöd för att det här lustfyllda och engagerade är en perfekt grund att kunna fånga upp till annat lärande senare. Ja, jag vet inte riktigt vad slutsatsen här är egentligen. De vill känna, de vill inspireras och ha roligt. Men man kan också kanske på något vis påminna lärare om att jobba vidare med det här och följa upp det. Nästa tema då som kom fram i den här undersökningen handlar om att bidra till att öka elevernas måluppfyllelse. Och skolan har ju 2 uppdrag. Nu ska jag läsa innantill från skollagen igen. Utbildningen inom skolväsendet syftar till att barn och elever ska inhämta och utveckla kunskaper och värden. Så det är kunskapsuppdraget och det är värdegrundsuppdraget. Det har faktiskt varierat över tid vilket av de här uppdragen som har stått i centrum. På 90-talet så var det ett väldigt starkt fokus på värdegrundsuppdraget. 1999 utropades till ett demokratiår. Man pratade jättemycket om skolans fostrande roll. Sen i början av 2000-talet så visade de här internationella kunskapsmätningarna som PISA och TIMS på väldigt sjunkande resultat för svenska elever. Och det är ju i kölvattnet av det som man har framfört de här reformerna med ny skollag och läroplan och
betygssystem. Och med ett väldigt, väldigt starkt fokus på kunskapsuppdraget. Och på att hjälpa lärare, det som vi pratade om tidigare, strukturerad undervisning, bedömning, återkoppling. För att vi ska ha en likvärdig utbildning. Och det här upplever en del lärare som stressande. Att det är väldigt mycket stoff som ska med. En del ämnen har ju väldigt lite tid i skolan. Och det här är någonting som jag har hört mycket från museerna också. Att de är stressade på skolan. Och för att vara relevanta så måste vi visa precis hur de kan använda det här i sina som målen och kunskapskraven som finns för olika ämnen. Så det är det här vänstra citatet här då, från en lärare. Som säger att... att den nya läroplanen, där mängden blir så stor då, så att de här små lyxutflykterna som hon kallar musikbesöken, tiden har krympt för dem. Men så har vi då värdegrundsuppdraget då, som har legat lite, ja, de har inte haft samma fokus. Nu börjar, alltså pennen svänger hela tiden. Nu har man börjat se i skolvärlden att det finns stora brister här. Vi ser att svenska elever anger såna här, igen, internationella mätningar, att man inte värderar demokratiska fri- och rättigheter så rätt högt. Att värdegrundsuppdraget som är tänkt, tanken att det ska genomsyra liksom all undervisning i skolan, att det ska finnas med som en röd tråd. Inte att det ska vara liksom ett sjok man jobbar med någon gång. Det ser vi att det brister väldigt mycket i skolan, för att det är ett oerhört starkt fokus på kunskapsuppdraget. Och det är också, man har också liksom börjat larma just kring att, att det finns unga i Sverige som har anslutit sig till våldsbejakande extremistiska rörelser och sånt där under tiden de har varit i den svenska skolan. Och då tittar jag på museerna och så tänker jag att där genomsyrar värdegrundsuppdraget ganska mycket, den pedagogiska verksamheten. Alla museer jag har pratat med pratar om att man reflekterat kring de här frågorna. Och det blir en ganska naturlig ingång när man kanske pratar om hur människor har levt i olika tider där sånt som vi tar för givet idag inte var lika givet och så vidare. Och det är också många museer som jag står på som har särskilda liksom, demokratiövningar och sånt för skolan. Att man värdesätter det här inom museivärlden och kommunicerar det till skolan. Nu går jag till enkäten här igen då. Och då frågar vi, som jag sa, hur lärarna har använt museibesöken efteråt i undervisningen och sånt där. Och då är det inte många som anger att det har varit kopplat till frågor om värdegrund. Det är 12%. Men just i en tid när kunskapsuppdraget står tydligt i fokus så kan kulturarvsinstitutionerna verkligen bidra till att uppvärdera skolans arbete med värdegrundsuppdraget. Och det här är diskussioner som kommer starkt inom skolan också. Så fortsätt med det och hjälp dem att få med sig det här tillbaka som en viktig del i lärandet. Den sista övergripande liksom, temat sådär, handlar om fortbildning och om ämnesövergripande samarbeten. Utbildningen i skolan ska vila på vetenskaplig grund. Där ser vi också. Det blir väldigt alarmistiskt det här, men det finns ju problem med den svenska skolan. Och vi ser att det brister här också. Att lärarna har väldigt lite tid för att fortbilda sig. Och det är många ämnen där man inte alls har den här förankringen till aktuell forskning, senaste rönen och så vidare. Museen å andra sidan har ju en mycket starkare anknytning till forskningssamhället. Och lärarna har också då, som sagt, väldigt lite tid för att fortbilda sig och kompetensutveckla sig. Det är en jättestor problem för lärare idag. Och att fortbilda sig handlar ju om att dels att hänga med i sina ämnen, vad som händer där, men det handlar också om att utvecklas som lärande. Och då pratar man mycket om kollegialt lärande, att lärare ska lära sig av varandra, metoder, hur man arbetar och så vidare. Men också att man kan jobba över ämnesgränserna, att det finns väldigt stora värden för eleverna att jobba på det sättet, att kunna se kopplingar mellan olika ämnen. Det är också så, som jag nämnde kort, att olika ämnen har väldigt olika mycket tid, i, alltså garanterad undervisningstid. Så har man ett ämnesövergripande liksom, tema på sitt museum så är chansen större att liksom, lärare ska kunna komma. Det kan vara svårt att få in schematekniskt. Och jag har två citat som jag tycker är talande här. Det gröna
Då är det en lärare som säger att han var som ett museum för dig. Man kommer dit och så är det kunnigare människor än jag. Det är min definition av ett museum. Det här är jättetydligt i fokusgruppsintervjuerna. Att de har ett så oerhört starkt förtroende för er som kunskapsinstitutioner. Precis som det står här helt enkelt. Så att de har jättestarkt förtroende för era kunskaper. Det andra citatet är ju en lärare som helt enkelt säger att det är svårt att jobba ämnesövergripande. Och att det är bra när museerna hjälper till på traven. För ganska många museer har liksom sådana program som pekar på att det här är flera ämnen på en gång. Och man tittar på enkäten igen då, så... Jag vet att det inte är så intressant att höra alla de här siffrorna, men jag säger dem för jag tycker att de liksom illustrerar någonting. För det är väldigt låga siffror, så nu läser jag de här. Vi frågar om lärarfortbildning. 2% av lärarna har deltagit i lärarfortbildning på museer. Så även om jag vet att det är många museer som har lärarkvällar och så vidare, så är det, i alla fall bland de här slumpvis utvalda lärarna, väldigt få som har tagit del av det. Det var något som kom fram förresten i fokusgruppen också. Att de har ju studiedagar. De vill gärna att museerna ska vara bättre på att planera i förväg och boka in de här studiedagarna. De vill inte komma på kvällarna. Och de vill lära sig någonting och utnyttja den här tiden. Sen om vi går till den här ämnesövergripande då, hur man har arbetat efteråt i klassrummet och hur man har använt materialet. Då är det 6% i enkäten av lärarna som har använt det här underlaget från ett museibesök till ett ämnesövergripande tema. Så det är också en väldigt låg siffra. Ja, sammanfattningsvis då av de här övergripande temana så valde jag att liksom inte gå in på kursplaner, mål och sånt där, utan att visa på att bidra till elevers måluppfyllelse är bredare än så. Och att nå målen handlar ju inte bara om att bocka av det som står där, utan man måste ta till sig och förstå det man lär sig. Och museerna har väldigt mycket att bidra till där. Och lärarna ser det. Så att det finns en väldigt stor potential. Och nu kommer jag kolla lite mer på de här resultaten från enkäten då. Eftersom det var väldigt spännande. Jag fick alla de här rapporterna förra veckan, så jag har suttit som en galning och bara markerat och strukit under, dragit streck och när jag gjorde den här presentationen. Och det jag ser i enkäten är... För nu har jag pratat om lärare som liksom ett väldigt stort kollektiv, om skolan som en enhet. Så är det ju inte alls. Och det vet ju de som jobbar på museer och som möter lärare också. Utan det finns ju väldigt stora skillnader utifrån olika variabler. Och de tydligaste skillnaderna som jag kunde se var dels skillnader kopplade till bostadsort, var lärarna bor. Också skillnader kopplade till vilka ämnen lärarna undervisar i. Och slutligen skillnader som är kopplade till vilka årskurser och inom vilka skolformer som lärare arbetar. Så de här tre delarna ska jag gå igenom. Jag har ingen som helst koll på tiden. Är det någon som har det? Som betyder... Ja, men det är exakt. Precis. Då kör jag det här på 5 minuter och sen tar vi 5 minuter frågor. Men de här tre stora skillnaderna såg jag i underlagen. Och först när det handlar om bostadsort. Här var nästan de största skillnaderna av allt. Vi har i vårt uppdrag, i det här regeringsuppdraget som vi pratade om, så ingår det att ha en plan för hur museet ska nå ut till alla elever. Och vi har tittat på lösningar som museer har där. Vi samlar goda exempel också som vi kommer sprida och sånt längre fram. Då tittar vi på hur man jobbar med uppsökande verksamhet till skolor i glesbygd. Hur man jobbar med att ut med digitalt material, studielådor och så vidare. Och så när vi får de här resultaten då på enkäten så ser vi att det är så otroligt stora skillnader mellan lärare utifrån var de bor. Lärarna i storstäderna har ju besök, vi frågar de senaste 2 åren för att det ska vara liksom, vad ska jag relatera till, så vad har ni tagit del av de senaste 2 åren? Då har 74% av, alltså kategorierna som SCB har i storstad, större stad och övriga. Och det sker liksom, det är ingenting man kryssar i själv, utan det sker enligt deras register. Så storstad är väl då Stockholm, Göteborg och Malmö. Och större städer är väl städer. Och övrigt gissar jag då är landsbygd. Men lärarna i storstad, så under de senaste 2 åren, så har 74% av alla lärare tagit del av museiverksamhet. Ganska hög siffra.
Och när det gäller övriga lärare så är det 47%. Och det är inte jättekonstigt med tanke på, det är väldigt stor skillnad på vilket utbud som finns. Man bor i Stockholm eller om man bor ja, på, som långt ut någonstans. Men det som är förvånande är att vi ser att samma skillnader finns i de andra delarna. När det gäller att använda digitalt material från museerna är det lika stora skillnader. Det hade vi väntat oss att det skulle vara större skillnad kopplat till ålder. Men den skillnaden är ganska markant, medan skillnaden mellan stad och land är jättestor. Det är också lärarna från städerna som lånar hem museilådor eller som vill att lärare ska komma, alltså att museet ska komma till skolan. Och så vi har frågat, alltså vi delar upp så att vi fångar upp icke-besökarna och besökarna. Så de som inte har besökt museerna får ju också svara på frågor i enkäten, vad skulle få er att ta del av och sånt där. Och där är det också skillnad i inställning. Där är de lärarna från storstäderna mer positiva och tänker att de skulle ta del av verksamheterna från museerna mer om det fanns mer digitalt material och sånt där. Och jag hade inte väntat mig den här skillnaden. Jag tänker mig att det är egentligen inte jättekonstigt, för att om du går förbi 10 museer på vägen till jobbet så har du ju tankarna på ett annat sätt och sånt där. Men det är något att tänka på för er i marknadsföring och så vidare. Att det inte bara handlar om tillgänglighet, utan att man kan ha olika inställningar beroende på hur nära det ligger. Liksom, om man tänker på museerna som en resurs för undervisningen överhuvudtaget. Så det tyckte jag var spännande. Nästa grej tyckte jag var intressant var skillnader mellan olika ämnen. Och här var jag lite okunnig, så jag trodde när det kom tillbaka att det skulle visa. Vi har ju som grupperingar, det är om man undervisar ett SO-ämne, ett NO-ämne, språk, svenska och så vidare. Då trodde jag att det skulle vara de SO-lärarna som använder museerna mest. Men då ser jag ju att tidigare undersökningar visar också att det är språklärare som går på museerna mer. Och det var väldigt tydligt här också. Det är svenska och språk. De lärarna är flitigare museibesökare. Men vad som var mycket tydligare var att de är nöjdare besökare. De tycker att verksamheten är anpassad till deras behov i mycket högre utsträckning än lärare i SO. Och de är bättre på att använda det i sin egen undervisning. Till exempel det som jag nämnde tidigare om bedömning, som jag sa var så viktigt och som så få gjorde. Det gör språklärarna. De använder museibesök som en del i sin bedömning. Och de använder museerna som en alternativ lärandemiljö där de själva undervisar. Det var också en grej från fokusgruppen, ett medskick från alltså de som undervisar yngre elever och förskolan och de som undervisar i särskolan och de som undervisar elever i svenska som andraspråk. De vill ha ordlistor, begreppslistor innan museibesöket. Det var väldigt tydligt, någonting så konkret som de vill skicka med. Men språklärarna är jättenöjda och det är jättestora skillnader i de här alltså procenten mellan olika lärare. Som sagt, alla som är intresserade kan bara höra av sig, så kan ni själva lusläsa de här enkäterna och dra era egna slutsatser. Eftersom jag har lite ont om tid. Så sista delen handlar om skillnader mellan skolformer och årskurser. Det här är också skillnader. Årskurs 4 och 6 är de flitigaste besökarna. Verkar också vara de som museerna är bäst på att återkoppla till. De som mest kanske vill samverka över tid och så. Så de särskiljer sig ganska mycket. Också de som gärna vill ha koppling till sina kursplanemål och sånt. Men det här handlar ju om kulturarvsinstitutioner, så det är ju som kulturhistoriska museer och historiska museer. Och då läser man ju ofta i de här årskurserna om medeltiden och så vidare. Så det kan ju ha med det att göra, om lokalhistoria och de delarna. Att den här gruppen nu särskiljer sig så. Och sen det som också särskiljer sig då är ju alltså förskolan och särskolan, som blir lite speciella grupper. Och det som kommit fram där i både fokusgrupper och enkät, det är att det är förskolan och särskolan som inte är nöjda med marknadsföringen från museerna. Det är de andra. Men det nämner man tydligt. Och vi har också gjort en egen, Charlotte som sitter här på hörnet och jobbar i projektet, förlåt, helt oförberedd, har gjort en skanning och gått igenom hemsidor och tittat särskilt på förskolan och särskolan. Och vi tyckte inte heller att museerna var superbra att marknadsföra sin verksamhet riktat till småbarn eller till särskoleelever. Däremot är de nöjda när de kommer till museerna. Men de anger vad skulle få er att gå mer, och det är marknadsföring.
Men när de har gått, kom till museer, och då är de väldigt nöjda, ofta nöjda med att de har, när de har haft dialog inför. När det gäller särskoleelever så är det väldigt uppskattat att man till exempel kan komma på en måndag eller liksom innan museet har öppnat i en lugnare miljö och sådär. Och när det gäller förskolan så... alltså, det är också väldigt stor skillnad på särskolan och förskolan. De är inte lika målstyrda, de är inte lika styrda av att eleverna ska uppnå resultat på det sättet. Vilket också gör dem till liksom öppnare målgrupper. Alltså, när det gäller förskolan, så de har ju läroplan som de har svårt att fylla. Så att, eller som de har svårt att leva upp till, så jag trodde det skulle vara mer kopplat till det. Men det är ingenting som de har sagt faktiskt i fokusgrupper och sånt där. Däremot så har de kommer ju till museerna och de vill att eleverna ska kunna, barnen i förskolan ska kunna känna och uppleva. De har andra möjligheter att lyssna in så här, vad är barnen intresserade av, och sen jobba vidare med det som teman och sånt på förskolan. Så de är också mer villiga att liksom ha långtgående samarbeten med museerna och liksom bidra i verksamhet på det sättet, för de har andra möjligheter från det. Och också andra möjligheter att vara liksom lyhörda inför barnen. Då tänkte jag så här, att kanske det är med särskolan också. Men de är allra lägst på den svarsfrekvensen om man vill samverka med ett museum. Jättelåga. Och allra lägst är gymnasiesärskolan. Och det tycker jag var jättesynd. För jag tänker att det borde vara tvärtom. Jag tänker att här är elever som snart ska ut i arbetslivet eller i daglig verksamhet, som skulle kunna ha jättemycket nytta av att liksom komma i kontakt med andra vuxna. Och också en grupp som så här, museerna skulle kunna använda jättemycket i samverkan. För de finns ju också i samhället och ska ta del av det här. Så det var synd, men det var bara 3% av lärarna i särskolan som såg något som helst värde med att samverka med museerna. Det var synd. Jag är klar, så att resten av tiden får ni gärna ställa frågor eller komma med reflektioner kring det här. Tyst. Ja, Åsa. Ja, jättegärna, tack. Jo, hej. Hej. Jag undrar lite om det här strategiska underlaget. Den här, finns den tillgänglig? Allt som jag nämnt här får alla som vill titta på. Ja. Mm. Och ligger det ute eller nej, inte? Då, får man, då har man av sig. Det är liksom det, underlag i vår kartläggning som vi har beställt från konsulter för att vi inte har hunnit göra det själva. Ja, men vi hör av oss till dig då, helt enkelt. Exakt, precis. Toppen. Så får vi se om det blir världens tryck, så får vi kanske tänka om lite. Ja, det får vi hoppas på då. Kort fråga. Tar ni upp frågor kring ekonomi i undersökningen? För det hör man ibland, men sen ibland blir jag så här osäker. Är det en skröna bara att man hör att... Skolans ekonomi? Ja, att man inte har råd att besöka i den utsträckning man vill. Alltså vi har inte kollat så på det, skolans ekonomi. Sådär. Just det här som jag drog nu är bara liksom skolan. Sådär. Men vi har andra delar där vi tittar på alltså strukturer och... det kommer göra så här fallstudier i 4 regioner, och då handlar det om alltså, pengar man kan söka och vad finns det för som struktur och möjligheter och hur påverkar det. Jag tänker om det är ett hinder. Jag förstår det på, men det finns ju alltså, en del kommuner har ju så här kulturgarantier och sånt där, och det finns pengar att söka, så sånt kollar vi på och vilken effekt det har, men inte så här, vi kommer inte titta enskilt på så här, skolornas ekonomi, de är mer ekonomi går mer eller så där. Nej. Det kanske är relevant att göra. Nej, jag tänker skolan pratar ju ofta om att ett hinder är kostnader, och det är dels för själva om program kostar, men sen säger ju många också att de har inte ens råd att frakta eleverna till institutionen. Nej, och det är också faktiskt i enkäten det som den största faktorn som skulle få dem att i större del ta del av museiverksamhet är gratis transporter. Men då tänker jag att det kommer in när vi tittar på de här liksom olika typer av modeller och sånt där. Och vi kommer ju föreslå till regeringen liksom åtgärder som vi ser som har betydelse. Så i någon mån sitter vi på ekonomi. Ja, det var bra fråga. För jag tänkte gå vidare där. När ni ska rapportera det här uppdraget så har vi ju världens chans. För att precis som vi pratade om i förmiddags det här från rektorn och Hamid där, så
Så det här har ju världens bärkraft på alla de här frågorna som vi vill egentligen lösa med museiarbetet. Nå ut till alla. Jobba med värdegrund, kunskap, perspektiv, källkritik, allting. Mm. Och det här mötet mellan museerna och skolan är ju en perfect match. Så att jag tänker så här att ert uppdrag, kommer det framförallt från kulturdepartementet eller är det från både utbildning och kultur? Ja, det är jättebra fråga. Och eftersom svaret är kulturdepartementet. Ja. Och det är jättedumt. Och det är också så som det ofta är i departementsvärlden. Att, jag vet inte, vi har fått det här uppdraget. Och så står att vi ska göra det här i samverkan med Skolverket och Riksarkivet och Kulturrådet. Men de har inte fått uppdraget. Och de har inte fått sina regleringsbrev. Mm. Nu ställde Riksarkivet upp jättemycket mer resurser i form av Sara som sitter här. Och vi har bra kontakt med Kulturrådet och Skolverket också. Men ja, det är ju jättemiss. Men det är också någonting som vi hoppas på att kunna uppmärksamma. Och alltså, eftersom vi kommer ha det här uppdraget över tid så har vi möjlighet liksom att kanske lobba för att, alltså, att andra också får uppdrag. Det kan ju vara Skolverket, det kan också vara centrala museer som får vissa uppdrag och sånt där. Så att vi ska liksom på något vis sitta på hela kartan och fundera på vad kan vi göra, vad kan andra göra. Men det är en väldigt relevant fråga och ja, nej, kulturdepartementet är svaret. Jag tänkte, KB lämnade över sin utredning, biblioteksutredningen, till kulturministern och inte utbildningsministern fast de ligger under utbildning. Vi kanske ska lämna över den här utredningen till utbildningsministern och tänka till det. Och sen tänker jag så här att nu pratar man om fri entré-reformen igen och jag hörde ju bra att Sveriges museer sa att det inte är den stora frågan för den berör inte helt den stora kollektivet. Mm. Och då tänker jag så här, här är också världens chans. Varför inte göra det här till en demokratifråga? Att stärka verksamheten, som pedagogiska verksamheten mot skolorna. Mm. Det är där vi ska ha demokrati. Mm. Låt det vara fritt för skolorna att komma. Stärk finanserna till museerna att kunna göra det fritt. Mm. Du påminner mig att jag glömde läsa upp ett citat som jag hade från en lärare. En annan grej som var nämligen vanlig i de här fokusgrupperna, apropå demokratiuppdraget. Väldigt många lärare ser så här, alltså lärare som jobbar i områden där eleverna inte går på museum så mycket annars, ser det som sin uppgift att liksom introducera dem till den här museivärlden. Jag bara tänker att om vi ska kunna göra verklighet av det som vi hörde i förmiddags, att man också ska kunna komma ut till skolan, vilket är jättespännande. Mm. Inte bara att eleverna ska komma till museerna. Mm. Vi måste ha mer resurser till museerna för att jobba med verksamheten. Om vi ska få det här stora genomslaget, då de här 2000 lärarna om 10 år svarar att 80% säger att vi är på och vi jobbar och vi är där och våra elever medskapar och skriver historia som blir en del av vår minnesbank. Mm. Mm. Den typen av problem kommer vi liksom återrapportera att vi ser. Så. Men ja. Spännande. Mm, vad bra. Eva Tengnhed, Svenska Arkivförbundet. Jag tänker på Skolverket. De är med, som sagt, på listan. Mm. Och ni har ju det här strategiska underlaget, vilket, där man ju också liksom har tittat på skolan. Mm. Men säger Skolverket någonting själva? Apropå hur det här med utflykter överhuvudtaget, eller studiebesökare, eller hur man ska ta del av resten av samhället. Eller har de gjort något inspel överhuvudtaget till er? Nej. Ett enkelt svar. Tack. Utan det är mer att vi har dialog med dem kring. Det ingår också i vårt uppdrag att ta fram vägledningar. Och vi har en särskild granskning som handlar om historieämnet. Och det håller man på att revidera kursplanerna på Skolverket. Så det är att vi eventuellt skulle göra någonting där. Eftersom lärare i historia har väldigt svårt att jobba med källkritik och historiebruk. Och kulturarvsinstitutionerna har ju liksom delar av dem, pusselbitarna. Så det är där vi har pratat om det med dem. Men de har inte någon sån. De har lite länkar på sin hemsida till så här olika som databaser där man kan se på föremål och sånt där. Och så finns det ju en del skrivningar om kulturarv och sånt i läroplanerna. Och i vissa ämnen som historia finns det ju med arkiv och sånt där. Men det är... Ja.
Men det hade varit intressant, tänker jag, ifall man kunde be dem eller liksom uppmana dem till att ta skolnära, alltså apropå skolforskningen som de ska bedriva och göra, att man faktiskt tittar på det här om det kan berika eller så att det kommer från skolan själv också, för det, på något vis så spelar det inte någon roll hur mycket vi säger att kulturarv är bra. Nej, precis. Nej, men verkligen, så är det ju. Marika Bogren heter jag. Jobbar som pedagog i lite olika varianter i museibranschen i kanske 30 år ungefär. Men det jag tänker på handlar ju också väldigt mycket om det, vad pedagogik är för någonting. Det jag tycker har varit svårt på de museerna som jag har varit, det är ju att ofta så ska museipedagogiken anpassa till läroplanen, finns det önskemål om. För att då blir den också lättare att integrera i skolans övriga program och scheman och så. Vi har inte, i enkäten tyckte inte lärarna att det var viktigt. Nej. Men jag vet att gemensamma uppfattningen är det. Jag tror att det var lite sånt direktiv som kom kanske för ett tiotal år sedan till museivärlden. Ja. Och då dansar vi liksom lite grann i museivärlden på det. Och så samtidigt diskuterade vi väldigt mycket i våra arbetsrum kring att ska museerna verkligen egentligen inte få vara någonting annat också. En annan sorts kunskapsinstitution som kom ungefär samtidigt med folkskollagen eller så. Att, att det är lite olika pedagogiker och olika metoder, men vi förenas i samma ambition och samma mål att, att öka kunskapen och upplevelsen av det vi jobbar med. Och det där tror jag har varit så himla svårt att mötas i och att också inspirera varandra i metoder och pedagogiker. Att det har varit så stor skillnad, tycker jag, mellan de här två världarna. Inte i praktiken när man väl står där med klassen, för då är man överens också på från lärarnas håll. Men just i det strukturella. Och det tänker jag, eller finns det någon fråga kring just metod, pedagogik, värdegrundar i de båda olika lärosystemen, så att säga, i enkäten? Nej, inte i enkäten, men det är en grundförutsättning att det är alltså två discipliner med väldigt olika uppdrag. Och museer har ju uppdrag att jobba mot barn och unga, och skolan har ju inget uppdrag att gå på museer, men de har ju sina styrdokument och jobbar utifrån mål och krav som de ska nå. Det är ju en grundförutsättning. Men jag känner igen det som du säger, men vi har inte frågat om det just i enkäten. Men vi kommer inom ramen för det här uppdraget. Det pågår ett tag till att ha liksom olika typer av dialoger och sånt där. Och som jag sa, så är meningen att vi ska fortsätta jobba med de här frågorna. Så det är inte alls klart i oktober 2020. Utan vi kommer ha någon form av roll framöver. Det gäller bara att hitta formen för den. Sista. Men då kan jag ju påminna om eller berätta om att vi kommer att prata vidare om skoluppdraget, vad vi nu ska kalla det för, på en gemensam höstkonferens i oktober tillsammans med föreningen FISM, pedagogisk utveckling i svenska museer. Och då tänker vi att de som är med på den konferensen, som ju kommer från museivärlden och är pedagoger, inte bara ska ta del av resultat så långt, utan också ska vara bidra i uppdraget, om ni förstår vad jag menar. Alltså skapa kunskap, bidra med sina erfarenheter in i den här rapporten. Hjälpa oss att hitta rätt.